I vilken punkt är grafen y-axeln? Så då skriver jag så här. Grafen skär y-axeln när x är lika med 0. Så det jag gör här då, det är att jag sätter in x-värdet 0 och sen så löser jag ut ekvationen och tar reda på vilket värde y får. Så jag sätter alltså x lika med 0 ger då att 2 stycken y plus 3 gånger 0 är lika med 1. Så 3 gånger 0, det tar ut varandra, så jag får att 2y är lika med 1. Jag dividerar med y på båda sidor och får att y är lika med 1/2. Så skärningspunkten blir då x-värdet 0, y-värdet 1/2. Så svar. Grafen skär y-axeln i punkten 0, 1/2.